tittade lite på varandra och bara, det här är lite, det är ingen som skrattar åt oss nu. Vad betyder det? Alltså, vad händer det nu? Händer så ofta. Ja, det ibland. Ja, lite grann. Men det kommer tillbaks när allting återgår till, som vanligt. Liksom. Då blir det bra. Ja, det. Hur klarar du dig nu i karantän? Var, alltså, har du någon FOMO? Ja. Samma sak. Mm. Jag kan skriva lite vad som helst. Ja, för mig så är det väl lite punkt A till punkt B kanske. Att man är väl inte hur mycket som helst i kollektivtrafik. Så kan man säga. Nej, det är bara det. Ja, det är den enda skillnaden på livet. När folk är sjuka så håller man sig borta. Så, och det är ju... Det är ett bortfall. Ja. Men är inte det lite skönt, tänker jag, i de här tiderna att man får också säga nej till att umgås med människor? Att man kan vara lite såhär, nej men alltså... Men vänta, de här tiderna jag... Det var som december och januari och alla de här vintermånaderna. Ja. De är ju alltid så i Sverige, så att vi är väl vana. Det är väl tuffare för... Nej, jag vet inte. Men det kanske är så ändå att ni liksom som är artister och låtskrivare, ja, och så här, ni kanske klarar er bäst genom det här. Just för att ni kan fortfarande grotta in er, ja, så länge det inte blir Tyskland och vi blir förbjudna, ja, att umgås fler än, ja, två. Liksom. Men ni kan ju fortfarande göra saker. Ja, ja, men nu har man en hemmastudio och det är väldigt sådär. Då kan man jobba hemifrån. Liksom. Ja. Då är man ganska van vid det också. Det är många som har en dubbel setup typ. Ja, okay. Sådär. Ja, okay. Lite nödkit om man behöver skriva låta hemma. Då har man alltid en mic och ett ljudkort. Typ. Men är karantän och virus inspirerande? Ja, liksom lite tror jag. Ah? Jag menar, när det största som händer på nyheterna på typ 3 veckor är liksom att... inget ont om henne nu, men hon skidskytten som byter... Nej, hon som var... Ja, Stina Nilsson som bytte, hon bytte sport. Ja, och så var det så här, headlines. Va? Det är det största som händer nu, för man, ingen vill tänka på, alltså, på corona. Så blir det lite också så här med låtskrivandet. Man är inte... Jag skriver lite gladare nu i alla fall. Man är så trött på alla... Ja, ja. Du bara, pandemin rasar. Man är så trött på det där. Ja, man orkar inte med det där. Till slut så blir man ju bara så här, åh gud. Man orkar inte tänka på det. Men tror du att du har skapat någon ny hitlåt nu under den här tiden som kommer liksom att... Ja, det vet jag inte, men jag skriver jäkligt mycket faktiskt. Så det är väldigt kul. Alltså så att få komma tillbaka till studion. Det har jag ju längtat efter, så att... Ja. Det är lite som det är. Alla förväntar sig att ja, men när det blir december, ja, exakt, igen, ja, eller hösten, då kommer Sandro komma och rädda oss alla, ja, med sin happiness. Ja, jag känner mig ändå positiv. Vad bra. Ja. Du kan ändå tänka dig att göra det. Vad? Att rädda oss liksom när allting vänder. Ja, men absolut. Ja. Jag hoppas jag kommer med något lyckligt. Ja, nu har vi lagt det på dig. Du tar ansvar för det. Det är jag och jultomten i december. Kör vi det. Otroligt. Underbart. Tack snälla för att du kom hit. Tack hörni. Hej. Tack så mycket. Nu